Jag står här med sportchef Dalle Johansson och vad tycker du om säsongsinledningen så här långt? Dels poängmässigt men kanske framförallt spelmässigt. Poängmässigt godkänt. Prestationsmässigt så har vi väl inte varit riktigt nöjda då. Sen tycker vi att kanske de sista tre matcherna har sett bättre ut. Vi har hittat, vi spelar lite grann som vi vill göra. Så kan man säga. Och hur är det ni vill spela? Ja, intensitet, fart, vi fullföljer närkamper. Vi har ju pratat sen tidigare att vi ska vara kreativa och vårda pucken och så vidare. Men det bygger på att vi jobbar hårt. Annars finns det ju absolut ingen möjlighet till att på något vis spela pucken så att säga. Men det tycker jag vi har på något vis kommit rätt i den sista tiden. Så att det är absolut någonting att bygga vidare på. Vi måste jobba hårdare mot motståndarna för att kunna vara kreativa. Finns det något som du inte riktigt är nöjd med än så länge? Nej, egentligen inte. Vi ser det här som en resa. Det är en process att hela tiden på något vis ta små steg i våra sätt att liksom agera ute på isen. Då. Så att jag tycker det kommer mer och mer och mer. Och som jag sa, sista tre matcherna rent prestationsmässigt har varit mycket bättre än inledningen. Så att det är någonting att bygga vidare på. Om vi ser på ligan som sådan, då, är det något lag som du tycker att överraskar positivt eller kanske något som inlett lite svagare än man har kunnat trott? Ja, det är väl klart, nu har vi inte mött Tingsryd, men de har ju svarat för en bra inledning. Vunnit en hel del på hemmaplan. AIK har ju också börjat bra och det visar ju matchen här också. Det är ett riktigt bra lag då. Sen är det klart, ja, jag vet inte, det är tidigt så där också, så att det är säkert några lag som kommer trampa igång här också, var det lider. Om vi går tillbaka till oss själva då, är det någon spelare du tycker som har tagit ett rejält kliv som du är lite överraskad över eller så? Ja, jag tycker väl egentligen kanske samtliga spelare har kanske blandat och gett lite grann. Det har varit lite, vad ska man säga, lite toppar och dalar va. Men ja, jag vet inte om jag ska lyfta fram någon. Kevin har ju visat att fjolårssäsongen inte var någon slump så att säga. Det var det riktigt bra. Jag tycker Andreas var bra när matcherna stod också då. Så att jag ser väl mer som oss som en enhet. Vi har blandat och gett lite grann men varit stabilare på slutet. Mm. Ja, vi har just nu 7 kontrakterade backar. Vi har 12 forwards som vi inte räknar in. Gustav Grundström då, som du har pratat om att han blir kvar hela säsongen. Sen har vi även utlånade Vredman. Förutsatt att det inte kommer några skador, hur kommer du att agera? Liksom, finns det eventuella möjligheter att spetsa truppen med? Ja, en till back letar vi efter oss, att vi har 8 backar. Målsättningen var från början att låna in en tidigt. Låna vi hela säsongen. Ibland går väl kanske inte riktigt som man tänker sig kanske. Vi har väl inte kanske känt att vi har hittat, eller de alternativ som har dykt upp kanske inte känner vi att det passar oss riktigt sådär. Så att med målsättningen att lyfta in en till back. Så att vi har ju nu då kortsiktigt fått lösa det med korta lån, vilket då, som jag sa, kanske inte var planen då, men ibland får man vara beredd att ändra sig. Och jag tycker väl att vi har en trygghet i gruppen som gör det möjligt att vi kan plocka in spelare på kort sikt utan att det på något sätt förstör för oss, utan snarare tvärtom då. Men målsättningen, en back till, så får vi se sen hur det ser ut framöver. Och du har ju pratat om lite, för ett tag sedan fick man känsla att det började närma sig den här 8:e backen. Hur ligger läget idag? Ja, vi väntar lite besked så att säga. Så att vi kollar ganska brett. Sen så är det lite grann beroende på vad som händer i andra klubbar också. De åker på skador och så vidare. Så att vi får se helt enkelt. Vad är det för typ av, har du bestämt någonting, vilken typ av back som det skulle kunna bli? Nästan så att det varierar lite grann så där, vad vi söker. Då. Så att, nej, men någon som på något vis går in och kompletterar oss. Om det sticker ut framåt eller i bakre delen så att säga. Så att, då, det får vi se. Forwardsidan, helt nöjd med den eller kan det tänkas att det är artister eller liknande? Ja, först och främst vi har fokus på backsidan här då. Sen får vi se lite grann. Jag tycker att vi har en bred och en spetsig forwardsida, så att i dagsläget finns inga tankar på att förstärka den. Vi får se längre fram om vi åker på långtidsskador, men i dagsläget nej. Vi hade någon läsare som tyckte att vi saknade en riktig gris i offensiven, om du förstår vad han menar, en sån här som riktigt kung för mål, hänsynslös, kanske typ Olof Mårsson vi hade här för någon säsong sedan. Ja, det är väl klart att det tror alla lag vill ha så att säga, men det just nu finns väl inte riktigt utrymme här, utan vi får plocka fram grisarna i varje spelare så att säga och jobba på det sättet.
Men hur ser det ut och rent ekonomiskt? Finns det utrymme i den ursprungliga budgeten just för kanske den här åttonde backen eller så här, eller väntar ni på extern tillskott, eller hur ser ekonomin ut? Ja, det finns lite utrymme krav från början, så att jag behöver inte vänta in något externt, utan vi har lite kvar här. Så att... Kan jag tänka sig att det är hit också Green Devils insamling kan gå? Ja, jag har pratat tidigare med Green Devils ordförande här, men vi får väl se lite grann. Det beror helt på vilket namn det som dyker upp. Om vi då ändå är inne på Green Devils, vad tycker du om deras säsongsinledning? Dels på hemmaplan men även på bortaplan? Ja, hade vi räknat poäng så hade de ju ledat serien i alla fall, överlägset. Ja, men ska vi avsluta med lite klassiskt namedropping? Jag har gjort det med dig någon gång tidigare och säga lite grann Elias Granat. Har inte varit aktuell. Bra back. Jeff Wojwitka. Inte aktuell. Mike Vernese. Inte aktuell. Och så ett långskott. Andreas Holmqvist, den klassiska gamla backen. Ja, nej, inte aktuell heller. Jag säger så att han var sugen på ett äventyr. Ja, okej, okay, ja, det är klart. Vi är ju ett äventyr alltså. Så att, men nej, inte aktuell. Sådana spelare som nu har försvunnit från marknaden, Robin Persson, Ty Wishart och Oskar Eklund. Någon av dem som någon gång har nämnts eller har fått slängd i famnen av någon agent? Ja, Robin Persson har pratat lite löst, men han har varit inställd på SHL och alternativ att spela utomlands. Då, så att på något vis har det inte varit aktuellt. Tack för att du ställde upp. Ja, tack.